الطرف ايد اللي ماسك direkt från träning här innan. På tisdag är det dags för första tävlingsmatchen för höstsäsongen med landslaget Kazakstan. Krävs lite känslan inför att gå in i en sån här mästerskapskval. Nej, vi börjar om från noll nu. Första kvalmatchen hade en träningsmatch i APS Helsingborg. Vi förväntar oss mycket mer publik här i och med vi i Malmö. Men nej, vi ser förberedda ut, fokuserade och vi ska göra allt för att vinna matchen. Det kommer bli spännande, en lång dag. Yankee,